Jakten på sanningen gäller alla. I Västergötland, där man kanske haft mer att undra över än i andra landskap, har sökandet pågått länge. I flera hundra år har man ifrågasatt de lärde och kungarnas historia. Men sökandet gäller i lika hög grad Östergötland, Småland och Halland, för att nu bara nämna några andra landskap. Och nu är kanske tiden inne för dimmorna att skingras. Och då kanske vi klarare kan se bakåt i tiden och upptäcka en annan historia än kungarnas. Folkets historia. Vi ska börja jakten söderut, i Skåne. Skåne som ju bara varit svenskt i 300 år. Och från en tid som ligger så nära, så borde ju det som står i historieböckerna stämma. Men det finns en annan som tvivlar på sanningshalten. Ja, det vill jag faktiskt påstå. Det är beställningsverk till stor del. Och sen är det ju så att med tiden så har ju det som var osanning blivit sanning på olika sätt. Ju. Och det är ju det är helt naturligt att i följd av en sådan indoktrinering så antar man så småningom den här sanningen som har predikats. Och likadant så identifierar sig ju folket här i Skåneland med den dåtida ockupationsmaktens sena efterträd. Därför att man vet ingenting annat än det som man har blivit lärd. Så anser Uno Röndahl. En man som är van att söka sanningen. Ägnat hela sitt liv åt det. 34 år vid polisen, numera kriminalkommissarie i Kristianstad. I Skåneland har man ju egna tradition. Här kallas Kristian Tyrann Kristian den gode. Och här anser man inte att de svenska hjältekungarna var några oskyldiga lamm precis. Nej. Det var istället Skånelands befolkning som blev slaktoffer på svenskhetens altare. I massakrer som får sång ny och andra mörka blad i vår nutidshistoria att förblekna. Man skulle kunna gå mycket långt tillbaka i tid. Vi kan ta en period på ungefär 500 år ifrån 1200-talet och över samtliga århundraden, över hela 1600-talet och in i 1700-talet. Då har vi ju ett antal svenska kungar under hela denna långa period. Och alla har blivit kända här i Skåne. Och i Skåneland, ska vi säga. Men inte på det sätt som de svenska historieböckerna förmäler. Utan som våldsmän, som plundringsmän, som anförare för oupphörliga krigståg in i detta då danska Skåneland. Det var under Karl den XI som Skåneland införlivades och Sverige blev som störst. Vad anser man i Skåne idag om den hjältekonungen? Ja, man anser ju sannolikt det som står skrivet i svensk historia. Den historia som man läser. Men om man då försöker att hitta en verklighet bakom detta, så ska man ju finna det att är det någon utav våra herrar som skulle förtjäna tillnamnet tyrann, så är det verkligen Karl den XI. Det hade varit mer på sin plats att man hade gett honom namnet Karl Tyrann istället för att man har gett det namnet till en av våra kungar under tidigare år. Det som skedde här, det gick långt utanpå de episoden. Hur bara man ser åt dem, eller? Ja. Den som inte ville foga sig i överhetens påbud, han miste livet. Och han miste inte livet på ett på
på ett särskilt humant sätt, utan snarare tvärtom. Man hade ju en utomordentligt raffinerad avrättningsmetod som svenskarna hade fört med sig från Baltikum, över Polen, över Tyskland och hit till Skåneland, praktiserades det verkligen. Och det måste ju vara ett enormt lidande för dessa människor som sattes levande upp på spetsade pålar. Man skar ett snitt vid sätet. En vässad påle trycktes genom huden, mellan ryggrad och hud, ut genom nacken. Och sen sattes man upp den olyckliga man på denna pålen, levande. Man band hans fötter vid stolpen. Man band hans händer på ryggen. Man satte dessutom för säkerhets skull en snara om hans hals ifall han skulle ramla ner av sig själv. För att han skulle avlivas helt enkelt. Ja, det har jag samlat under en 25-30 års tid i de här pärmarna. Och det kallar jag för Skåneland utanför Skåne. Och bevisen, de har jag också försökt att redovisa. Och det redovisas i form av en litteraturförteckning eller en källförteckning på ungefär 150 titlar. Och dessutom det som jag har fått fram genom besök i Riksarkiven i Köpenhamn och i Stockholm, Landsarkivet i Lund och på andra ställen. Allt finns redovisat i form av en förteckning. Jag anser att det är bevis nog för att det här är riktigt. Du skulle kunna doktorera på det här då? Ja, det skulle jag kanske kunna göra, men inte här i Sverige. Därför att här har man ju krav på en viss akademisk bakgrund av särskilda skäl, skulle jag föreställa mig. Men om jag skulle tänka mig det, så får jag väl ge mig över Öresund till Själland. Där skulle det gå bra. Ja. Ja, de akademiska murarna är höga i det här landet. Men kan verkligen allt det här förskräckliga Uno har berättat om vara sant? Och i så fall, varför får vi inte läsa om det i skolan? Ja, för det första, om hans källor säger det som han säger, då är det naturligtvis sant. Och jag kan säga att det stämmer bra med den bild som den gamle professor Knut Fabricius har gett i sin mycket väldokumenterade beskrivning av Skånes övergång till Sverige. Där faktiskt Skånes bästa folk tvangs att emigrera, drevs från sina gårdar och sin egendom, tvangs att emigrera till Danmark, där de sen blev ett bottenskikt, ett svältande proletariat i städerna på Själland. Det är ju alldeles uppenbart att det var en mycket, mycket hård process detta. Men varför har vi inte fått läsa om det? Det har inte funnits i de vanliga stora svenska verken som är uppbullade och majestätiska beskrivningar av våra stora kungar. Pufendorfs arbete om Carl Gustav till exempel och erövringen av Skåne där, och de beskrivningar som har funnits av Karl XI och Karl XII officiella. Det har inte passat, och de här källorna är ganska svåra att komma åt. Så det är alltså något som historikerna och vetenskapsmännen har känt till hela tiden, men inte låtit folket få reda på? Vi har inte känt till detta hela tiden. Det är ganska nytt. Det är efter andra världskriget som Fabricius publicerade sista bandet av sitt stora verk där det här kommer fram. Men det är inte så lätt, så som källorna är beskaffade, att tränga bakom kulisserna på den officiella historieskrivningen. Det är tydligen inte utan orsak som de akademiska murarna har varit så höga. Men nu börjar de kanske spricka upp. Och sanningen förhoppningsvis nå ut till folk.